Hej och välkomna. Anneli Lundqvist heter jag, kommer från hipson.se. Jag har med mig vår husbloggare här, Lisen Bratt Fredriksson. Och vi tänkte prata om hur det är att köpa och sälja häst idag. Välkommen Lisen. Tack så mycket. Jag tänkte prata om utmaningen med att köpa häst. Det är ju ett litet projekt även för proffs, men verkligen för glada amatörer. Vad är det du ser svårigheterna i att köpa häst? Ja, det svåra är ju att bedöma hästen, hur bra den ska passa mig eller vem det är nu som ska ha hästen. Det är utmaningen tycker jag. Vilka är de vanligaste misstagen man gör när man just köper häst, tror du? Ja, man lär ju sig på sina erfarenheter. Så jag, om du frågar mig, så har jag ganska stor erfarenhet av att köpa häst. Men om vi ska prata för någon som inte köper häst varje vecka, utan gör det att man ska, nu ska jag skaffa en häst som jag ska ha i några år, då tror jag det vanligaste felet man gör är att man kanske liksom blir kär i en bild eller en film eller något sånt där, va? Det tror jag är, det ser man ganska, tyvärr ganska ofta. Jag tror att det är viktigt att man om man är osäker så ska man ha hjälp av någon som kan det där och som vet vad du ska ha, en tränare eller en ridlärare. Det kommer till nästa fråga. Tre punkter som man kan ha lite som en checklista som man bör tänka på när man ska köpa. Ja, först så är det att den här hästen ska motsvara de kraven som jag förväntar sig att jag vill göra. Vill jag dressyr, hoppning och så vidare. Så när man väl har gjort det så är det ju hästens sundhet. Och då måste man ju veterinärbesikta hästen. Hos en veterinär. Gärna en klinik så man vet att det är en bra veterinär. Och sen så att man kollar upp historien bakom hästen tycker jag är viktigt. Jag handlar ju gärna hästar i Sverige för där vet jag att jag kan ta reda rätt mycket på historien om hästen. Det är väl lite nästa fråga. Just svenska hästar, jag vet att du och många andra hoppryttare och dressyrryttare gillar svensk avel och internationella ryttare för den delen. Men ändå importeras det väldigt mycket hästar till Sverige varje år. Vad tycker du? Svenska hästar mot importerade hästar? Ja, men det är en intressant fråga som du ställer. Det är så här att nere i Holland och Tyskland och Belgien och så föds det mycket mer hästar än här. Och mellanhästen är inte lika mycket värd där som här. Så att de ser ju en väldigt bra affär genom att sälja en ganska dålig häst. Jag säger inte alla, men vi ser ganska många av det här nu. Att det kommer in en ganska svår, dålig häst, kanske inte sund, till Sverige. Och så kan man sälja den för dubbla i Sverige. Nu är det absolut inte alla, men vi ser en ganska stor majoritet av folk som handlar häst direkt på en bild eller på en videofilm från Holland eller så. Det skulle jag varna för. Det som jag tycker är bra med att köpa häst i Sverige, det är just det att jag kan ta reda på vem som har ridit den här hästen, vem den är uppfödd hos. Jag kan ta kontakt med uppfödaren. När jag köper häst så går jag in alltid på blupp.se. Som jag använder mig jättemycket av när jag köper häst. Så att jag kan gå in och titta då på mödernet, på mormor. Vi kollar ju väldigt mycket då vad mormors mor, mormor har lämnat för hästar. Om de har lämnat hopphästar som har hoppat bra, om jag känner igen dem. Det är bra att kunna ganska mycket om avel. Min styrka är att jag kan ganska mycket om avel. Jag vet vad vissa storstammar lämnar och hingstarna för den delen också. Det positiva och det negativa och så vidare. Så att det har man ju en fördel av att kunna lite grann när de har väl. Just det som du sa, de holländska hästarna, ofta ser man så här YouTube-klipp där de hoppar helt magiskt. De flyger nästan upp i taket. Och det är ju fantastiskt. Jag blir också kär i sådana hästar fast jag inte har råd att köpa dem. Men då tänker man, om man köper en sån som jag tycker är en Ferrari, fast egentligen kanske ska ha lite mer en Ford eller Volvo som är lite trygg läromästare. Hur många tror du, just för att de blir kära i den filmen, gör samma misstag? Att de köper den hästen och kommer hem och sen inser att det här var jäkligt svårt. Det här var lite för mycket. Ja, det ska man veta att i Holland och Belgien och så här, och det vill jag säga, det är inte absolut alla, men de är ju väldigt professionella på att sälja hästarna och få dem att se bra ut och så vidare på en film eller sådär. Vilket är bra, men man ska också veta om att därför är det viktigt att kunna liksom, som än en gång, att man kan pröva hästen och veta vad det är och titta på tävlingsresultat och så vidare. Jag tror att man, som du säger, om man är amatör så ska man ju ha en häst som man kan lära sig av.
jag skulle vilja säga, det är många som säger så här, att man lär sig rida på en svår häst, och det är totalt fel. Det är ungefär som att om jag ska ha en danspartner som är lite dålig på att hålla takten och är lite småhalt, så kommer vi ha jättebra resultat, och det blir ju jag som kommer få lära den där. Så att jag tror att däremot så blir det så att man i ridningen, om man lär sig rida bra, så kommer man kunna hantera svåra hästar och sådär. Men man lär sig inte att rida bra på en svår häst. Och du är ju, och din man Peder tillhör ju eliten, och ni köper och säljer hästar. Och hur går det till när ni köper hästar? Det är ju inte någon annons som läggs ut på internet direkt. Man ser ju bara helt plötsligt har en häst bytt ägare. Hur går förmedlingen till där? Från oss. Ja, både från er och till er. Jo, men det kan se väldigt olika ut. Vi kan köpa en häst på en annons, absolut också. Och jag har faktiskt köpt en häst bara på en svensk häst på ett YouTube-klipp också, utan att ha prövat den. Men vi har ju en sån stor verksamhet där vi liksom handlar på väldigt många olika sätt. Ofta så är det att jag ser en häst på en tävling, eller jag läser om en, eller jag hittar en häst som kanske inte ens har börjat tävla på just Blupp. Och ta reda på att okej, den här mödern i linjen ser att den har lämnat massa hopphästar, och då ser jag att den har en dotter som också har lämnat en häst som är 2-3 år. Då ringer jag och kollar upp den direkt kanske, så att jag vet ju att starkt mödern är på hoppningen, är ju liksom, det ska man alltid kolla upp. Och sen kan det vara man ute på en, men jag skulle säga att ute på en tävling, man ser en häst, så brukar jag fråga om jag tycker det är intressant vad det är för häst och om den kan vara till salu kanske. För som sagt, vad ni har ju en verksamhet på Grevlundagården, och det har ju passerat ett gäng hästar till och från framgångsrikt. Hur många hästar har kommit in och ut genom era stalldörrar? Oj, det är säkert ett hundratal. Men vi ska veta att de hästarna, vi har kanske 50 hästar i verksamheten idag. Och vi äger ju absolut inte ens hälften själva, utan de ägs ju på olika sätt. En del hästar äger vi halva tillsammans med uppfödaren, och någon äger vi i ett konsortium, flera människor som äger en häst som har ett mål med hästen. Någon sätt har, ja, det finns väldigt många olika, som ni ser Peders hästar han rider här, äger han ingen av, eller han äger en halva av 25% av de hästarna som är här äger vi. Och det går ju bra ändå. Den jobbigaste försäljningen av alla de här hästarna, har du någon som var extra jobbig att släppa emotionellt eller så? Ja, det blev ju dokumenterat också på TV. Så det var, för mig var det absolut Matrix som jag sålde förra året. Och det är så, man har jobbat med en häst så länge som jag har gjort med den, och man har haft med- och motgångar med. Så man har, och han var väldigt personlig. Så att det var tufft. Känner du någon gång, till exempel som i Matrix, att så här, nej, den här får bo kvar. Den här har vi kvar för alltid. Ja, jag hade en sån häst, men det var väl det mest för att det var ingen som ville köpa honom. Och jag tyckte väldigt mycket om, och det var Graal, och han är ju begravd hemma under en sten. Men det är ju så att hästarna blir ju liksom inte 100 år som vi människor, utan de har tyvärr en kortare livstid. Och vi vill ju hålla på med det här länge, och jag ser det som att vi måste sälja hästarna för att kunna investera och kunna köpa nya svenska hästar som är födda i Sverige och så vidare. Så man måste få det liksom att gå runt, både för oss själva men också för svensk ridsport, skulle jag säga. Att man satsar vidare, för att en gammal häst, det blir ju kanske några fler pokaler, men ingenting att investera med, så att säga. Och när du då är ute och letar häst, när du hittar hästen som du tror har det, som kan bli den nya topphästen, hur känner du då? Hur känns det? Ja, det är, när man hittar en häst där som man verkligen känner att då kan man inte släppa det, tycker jag. Då vaknar jag på morgonen efter och liksom, sådär. Då har man den där känslan i sig att det där är en bra häst. Jag har en sån häst nu på huvudet. Som du har köpt eller som du är intresserad av? Som jag är intresserad av. Finns den här? Nej. Då får vi se om den dyker upp i stallet. Men om man säger att som en amatör, en glad amatör som vill hoppa en meter, 1,10, 1,20, och då köper en färdig häst, kan man räkna med att gå ut direkt på tävlingsbanan och plocka rosetter och bli bäst i sin klass?
Jag tycker generellt att man ska tävla lite lägre än vad man liksom... Det är tyvärr någon konstig grej i Sverige att man alltid vill hoppa, att man har någon vision att hela tiden hoppa lite högre. Det tycker jag man skulle ändra på. Man skulle hellre säga att man ska tävla lite lägre så att man kan verkligen få resultat. Det är mycket roligare om man, okay, om man tränar på 1,20-nivå, men när man åker ut och tävlar kanske man gör det på 1,10-nivå. Eller ännu lägre och försöker verkligen vara competitive där, att verkligen kunna ta pris. Som jag tycker att alldeles för många rider för lite för högt istället för lågt och med framgång. Om man säger då att om man tränar 1,20 hemma och åker ut och tävlar 1,10, när vet man att det är okej att gå upp nästa nivå? När känns det liksom så? Ja. Det tycker jag att man ska prata med sin tränare om när det är dags. Det är svårt att säga så här. Det är väldigt mycket från ekipage till ekipage och erfarenhet, hästryttare och hur bra avståndsbedömning. Man ska ju veta det att om man liksom missar för mycket på hinder eller är osäker själv, då är det ju inte ryttaren som tar smällen utan det är ju faktiskt hästen som gör det. Det måste vi komma ihåg. Det är därför jag tycker att det är bättre att tävla lite lägre där det kan bli några missar och det gör ingenting. Perfekt. Tack snälla för att du kom hit idag. Tack så mycket.